Hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt avsnitt av Teardown. Och jag har ju spelat in två andra Teardown-videor som jag inte lagt upp. En, kommer inte ihåg exakt vad det var för fel på, en annan så var ljudet helt knasigt. Men nu hoppas jag ändå att ljudet är bra och allt. Och idag så vet jag rätt mycket om Teardown, så jag tänker att vi hoppar direkt in i ett game. Och jag är lite törstig, jag har en läsk här. Och just nu har jag lite mods här. Är det här fusk? Det kanske är fusk. Jag kan ju bara åka runt så här och... Jävlar vad högt mitt ljud var. Råkar bara tända. Oh shit! Just det, man får ju ta... Nej. Det var jag menar inte så. Ställa. Jag menar det inte. Nej. Spring skiten. Förlåt för det där. Jag behöver ha en bil som kan ta mig till de andra bilarna. Jag börjar ändå bli bra på att drifta. Oj. Där gick lampan. Jag måste göra en liten väg där jag kan åka med den här andra bilen. Jag tänker att den får köra här inne i huset. Upps. Vänta, vi kan ju bara göra så här. Ta fram shotgun. Men den här vill jag att den ska... Okej, så kan man också göra. Man kan fästa bilarna i väggen. Den här bilen kommer se ut här i vattnet. Och då har vi en minut på sig. Och då har vi den andra bilen där borta. Någonstans. Där står den. Men så har vi en här som vi får ta och köra fram dit bort. Så nu har jag ställt den här bilen här. Så det enda jag behöver göra är öppna den där. Nej! Ja. Oh, det går inte på någon tid. Jaha, då är det lugnt. Va? Nej, jag är oskyldig. Jag dricker bara min läsk. Flytta på skit. Kom igen då, sportbilen. Jag vill inte ens hämta den bilen där borta. Vänta, vi gör så här. Vi måste åka hit bort och så får vi köra ner den där i vattnet. Nej, quick load. Så att vi tar den där gröna bilen för sen tar vi den där andra bilen bredvid där, den röda. Och så kör vi hit. Det är lite smuts här i vägen. Jag tycker inte om att det är grejer här. Så åker jag med bilen här. Jaha, han sitter fast här nere. Så. Nej! Jag kör den här bilen, kör ner den här i vattnet. Ta den här bilen och åker till den där röda där borta. Och så har vi ju, kör ner den rakt ner där. Och så finns det en annan bil där, just det. Eller den där med den där, vad heter det typ? På släpet. Så quick save vi. Och så kör vi. Hej. Nej! Vad är det? Har du en stenbumling där? Varför har man stenbumling där? Ja men snälla.
Så, hopp, hopp, hopp. Kom igen då, kom igen då, kom igen då, kom igen då, kom igen då. Shit, kom igen. Okej, vi kommer klara. Ja, alltså det var så himla dumt att jag flög med när jag skulle hoppa av tidigare. You reached new rank. Oh, planktool. Jaha. Ja, det är den här där du kan dra plankor så här. Okej. Okay. Ja, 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 men det är inte så än så. Okej, okay, vi kanske borde kolla vart alla finns liksom. Login files in the office, boat trailer, fishing boat. Oj. Var man skulle gärna... Oj, oj, oj. Okej, jag förstår varför det är så svårt att backa med släp. Oj. Quick save. Kan jag slå bort? Oh. Kan han råka slå haft sönder båten? Oh, väldigt bra. Nu kan vi åka. Oj, oj, oj. Det där var ju smart. Nu kanske inte jag kan gå över där på något sätt. Jag får väl ta någon båt eller något. Oj, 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 oj. Funkar för quick save. Jag måste hitta det. Lägger den där. Tänker att jag parkerar bilen här. Och så åker jag med den hit där jag har båten. Så jag kör bilen och den landar i vattnet. Det kan funka. Okej, jag tror det är dags för en quick... Nej! Quick load. Jag skulle trycka quick save. Nu klickar vi på quick save. Så, nu är allting klart. Okej, jag tror jag bara ska ta den här och åka dit. Okej, nu. Nej, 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 nej! Oj, oj, oj. Nu märker ni säkert hur det laggar här. Tack så mycket för att ni kollade på dagens video. Jag hoppas att ni tyckte att den var bra. Om ni gjorde det, glöm inte att likea och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Hejdå!